Ett häfte om jord. Här skriver du vad du heter. Jord är någonting spännande. Ja, det finns ju faktiskt nästan överallt. Faktum är att vi behöver jord för att kunna överleva. Så viktig är jord. Men jord går ju inte att äta, tänker du då. Nej, det är helt riktigt. Men det som växer ur jorden är viktigt för oss. Där växer träden som ger oss syre. Där växer säden som ger oss bröd, pasta och annat gott. I jorden växer ju också gräset som nästan alla djur äter. Ja, och sen äter vi ju djuren. Ja, du fattar nog tror jag. Måla de saker här nedanför som växer ovan eller under jord. Jord är inte bara jord, utan jord innehåller ju en massa saker. Det finns mineraler, avlagringar av stenar till exempel, döda växter och djur, gaser och vätskor som till exempel vatten. Det finns jord överallt på jorden, men inte på alla platser. Där du ser berg så finns det ingen jord. Den har blåst bort. Men här i Skaraborg, där du bor, så finns det massor med bra jord som är perfekt att odla i. Frågor. Ringa in ja eller nej. Fråga 1. Finns det mineraler i jord? Ja. Nej. Fråga 2. Kan det finnas gaser i jord? Ja. Nej. Fråga 3. Är jord av plast? Ja. Eller nej. Kan det finnas vatten i jord? Ja. Nej. Jord och människan. Människorna har alltid ansett att jorden är livgivande. Alltså att det är från jorden som vi får livet. Därför kallar vi också vår planet för Moder Jord. Förr trodde människor att det fanns 4 element. Det var eld, vatten, luft och jord. Jordens motsats var luft. Den som kontrollerade alla elementen ansågs vara magisk. På det gamla språket latin heter jord terra eller tellus. Frågor. Ringa in ja eller nej. 1. Kallar vi jorden för fader jord? Ja. Nej. 2. Trodde människor förr att det fanns 4 element? Ja. Nej. Trodde människor förr att elementen var eld, vatten, luft och jord? Ja. Nej. Nej. Nu är det dags att måla lite, va? Färglägg blommorna ditt allra bästa. Måla blommorna. Nu tar du fram din iPad och går ut på youtube.com. Sök på nedbrytare. Ordet nedbrytare. Och välj filmen som är 3 minuter och 38 sekunder. Filmens ikon ser ut så här. När du har sett filmen så läser du här. Nu tar du en paus och väljer ett valfritt mattespel som du kan spela i 10 minuter. Sätt på timstocken
eller be en vuxen om hjälp att kolla tiden. Ta din iPad och skriv av meningarna nedanför i skolstil. Ha på din talsyntes. Du ska inte hämta några bilder. När du är klar så ber du en vuxen kolla så att du har stavat och gjort rätt. Meningarna är: visste du att det finns olika sorters jord? Visste du att en kallas lerjord och innehåller mycket lera? Visste du att en kallas moränjord och är en blandning av jord och sand? Visste du att det kallas jordbruk för att man brukar jorden, alltså odlar i jorden? Grattis, nu är du klar.